Hej. Skulle du vilja slå med våran valtärning? Hej, ursäkta att jag stör. Skulle du vilja slå med våran valtärning? Det är val idag. Vi har gjort en tärning för de som inte hon vet. Har du inte bestämt dig? Oj, tung. Ja. Ska jag bara raka här? Släng mig på det. Ja, då börjar jag. Ja. Blev du bra i det där? Är du miljöpartist? Nej. Ja, okej. Okay. Ja. Bättre lycka nästa gång. Ja. Tack för hjälpen. Hej. Jag undrar om ni skulle vilja slå med våran valtärning bara här. Nej, tack. Ja, okej. Okay. Vill du slå med våran valtärning? Nej, det är inte. Ursäkta, skulle ni vilja slå en gång med den här tärningen? Jättebra, jättetack. Det här är ingen vallokal. Det är en jävla match. Ja, okej. Okay. Hur vill du göra det? Ja, för fan, det kan jag väl göra. Vad schysst. Har du valt? Ja, det har jag gjort. Ja, det här är lite för de som inte har valt, men vi provar ändå. Ja, okej. Okay. Ja, ja. Ja, dagens längsta rullning. Ja, det vart Folkpartiet. Hej, skulle någon av er vilja slå med våran valtärning? Valtärningen? Lite för de som kanske inte har valt eller som vill kolla vad man litar på. Ja. Jag filmar det, men jag filmar bara härifrån och ner. Bästa bitarna. Påverkar det mitt val? Det är helt upp till dig. Jag kollar vilka som är med här. Ja, Maud fick hoppa av. Okej. Ja, här kör vi då. Vilken var det då? Ja, det är sossarna det där. Du får slå på dem nu. Nej, tärningen är kastad. Tack ska ni ha. Aj, jag har KD. Ja, fuska till det lite så här. Lägg upp den som du vill ha. Den är mot rad. Ja, det är sossarna. Då låter det sossarna. Ja, okej. Okay. Jättebra. Tack ska ni ha. This is where I want to write my name. Very good, very good. Give me a pencil, please.